Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video med mig själv. Och som ni nu vet så har vi äntligen nått 100 000 prenumeranter. Vi klarade det på stream, 1000 prenumeranter på en och samma dag. Helt sjukt egentligen. Men i vilket fall, som ni nog vet, när jag klarade 50 000 prenumeranter för 2 år sedan, la jag ut min egentligen första FIFA-video när jag var 13 år. Men om ni såg min 100K-reaktionsvideo egentligen, så hade jag med ganska mycket material från när jag var jätteliten, 9, 10, 11 år. Som ni kan se här har jag hittat mina gamla videos och jag har faktiskt hittat min första egentligen. Om man ska säga så, seriösa produktion. För som ni ser har vi ganska många bara random klipp som heter 2009-08-13. Alltså bara random webbkamerainspelningar. Till exempel som den här videon. Håll ögonen öppna nu. Men i vilket fall, jag gjorde några seriösa grejer. Bland annat gjorde jag en jag reagerade egentligen på fotboll innan 10 år innan jag började. Jag tror den här videon är från, om vi ser här, 10 oktober 2009. Så alltså 10 år sedan. Jag var 10 år när jag första gången reagerade på en fotbollsvideo. Jag tror det här är jättekopierat också, jag kan inte visa för mycket. Välkomna till dagens nyhet. Och vi har en speciell nyhet att det kommer att vara final i Moskva i straffturneringen. Och det har blivit så här att det är Manchester United mot Chelsea i Moskva 2008 här nu. 2008. Och i Ryssland. Det är väldigt fint här. Okej, då har vi börjat bli final här. Och det är, vem ska skjuta första straffen tror du, Arne? Men i vilket fall, jag tror jag hittat den egentligen första seriösa videon. Det här är som sagt, _001. Det är som sagt min första seriösa video egentligen. Som ni ser tyckte jag det var roligt att bara filma in massa grejer när jag var 10. Så att första egentligen seriösa produceringen. Minns inte vem jag fick inspirationen av. Men som sagt 10 bast här. Kunde ändå redigera och sånt. Så det är lite coolt att se min egentligen första video någonsin. Men om ni såg min första FIFA-video så reagerade jag på den videon. Men tyvärr så kommer jag inte klara av att reagera på den här videon. Så vi gör så här att jag lämnar rummet nu. Så får ni se videon på egen hand, för det här kommer tyvärr inte jag klara av. Så har jag bara en sak att säga och det är hej då. Jag heter Oskar. Nu ska vi se er komedier. Nu är jag färdig. Nu ska vi se en liten galen grej. Vad i helvete. Nu ska jag visa er. Baba, det kommer ner. We'll be right back.
Japp, det 10-åriga kidet ni precis såg har nu 10 år senare fått 100 000 prenumeranter på YouTube. Ganska sjukt, va?